Vad är det vi ser? Vad är det vi ser? På våra fot. På våra fot. Vi vill ha mer. Vi vill ha mer. Nästan som mat. Hej på er. Nästan som mat är slut nu. Jag sticker härifrån. Det ska bli oerhört skönt att aldrig mer träffa Degulf Matsson. Hörde jag mitt namn? Degulf, dig pratar inte jag med. Va? Är du arg på mig eller? Har du ingen anledning att vara? Har jag inte det? Nej. Under den här programserien så har du förstört massor av glasögon. Har jag? Ja. Jag tar och vrider ur dina glasögon. Nej! Nej men Degulf! Nej men... Degulf! Dessutom så har du skadat mig. Va? Ja. Jag tänkte idag. Känn själv! Nej, ta bort! Aj! Aj! Så där ja. Stanna cykel! Jag kan inte det. Stanna! Jag kan inte! Och allt det här hade jag kunnat tåla om du bara hade lagat någon riktig mat. Men det har jag ju. Nu tog du min badsandal, den är helt förstörd! Tre underbara tårtkorvar. Vad gör du nu, Degul? Nej, hallå. Då har vi lagat ett par glasögon. Vi har lagat stekt gris. Ja. Har du bakat in min mobil? Har du bakat in min cykel? Så, nu är det en sak jag ska behöva snacka med dig om. Ja, och jag har en sak vi snackar med dig om. Ja, fast nu får jag prata först. Okay. För en gångs skull. Så är det, Degul. Jag tycker inte om dig. Jag vill aldrig mer se dig. I hela mitt liv har jag aldrig träffat en så fruktansvärd människa som du. Adjö! England. Va? Ja, vad hade du att säga då? Berätta snabbt nu. Du är min bästa vän. Och jag har en present till dig. Va? Kom. Till dig. Men, oj då. Ja, tack så hemskt mycket då. Och hej. Hej. Degulf, kom! Häng med! Jag kommer! Yeah! Så det var mina glasögon tog vägen, Degulf. Ja, de är på ett säkert ställe. Nu kör vi! Okej. Nästan som mat.